Vi lever i en konstig värld. Men det konstigaste av allt, det är att det här inte är den enda konstiga världen. Här har man upptäckt en portal. Det som avslöjar att det här bara är en falsk byggarbetsplats, det är att vi kan se KTH:s logotyp där. Där det står vetenskap. Det betyder att det här är ett hemligt forskningsprojekt. Vi kan även se att det står Stockholms universitet. Varför skulle det stå det för på en byggarbetsplats? Det finns bara en förklaring. Det här är ett hemligt vetenskapligt projekt. Och nu ska vi visa er vad det är de håller på med egentligen. Vi ska trotsa det här nu. Men var inte oroliga. Vi har tillstånd av kommunen. Upprepa för allt i världen. Eller i någon annan värld. Inte det här hemma. Det här, det är ingenting man förväntar sig att hitta på en byggarbetsplats. Ser det här ut som en grävmaskin? Nej, jag tänkte väl inte det. Det här är ett otroligt avancerat vetenskapligt instrument. Hjälp! Stopp! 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 Den där stenen var inte där när vi kom. Jag repeterar, den där stenen var inte där när vi kom. Det här betyder att jag och min kameraman kan ha blivit transporterade till en annan värld. Det var förmodligen det som hände när jag blev skrämd där borta på grund av det här ljudet. Ett ljud som kan ha kommit från en fågel, men också från ett åttaögat monster som var ute efter att döda mig. Därför sprang jag, för jag tar alltid det säkra för osäkra. Låt oss nu utforska den här världen. Någon slags konstruktion. Varelserna på den här platsen har byggt det här med oklara syften. Alltså vid den första anblick så går den inte att förklara. Den ger ifrån sig ett mystiskt ljud. Ett surr. Jag ska försöka kommunicera med den. Jag kommer med snälla avsikter. Jag får inget svar. Men det är möjligt att den inte kommunicerar med ord. Jag provade en annan frekvens. Får fortfarande inget svar. Det är fullt möjligt att den här konstruktionen inte ens är avsedd att kommunicera med. Mystiska bär. Jag ska prova ett. Och kom ihåg, om ni någon gång skulle befinna er i den här situationen, gör inte det jag gör. För jag har tillstånd av kommunen. Och det tillståndet, det gäller i alla möjliga världar. Jag börjar bli väldigt oroad. Hittills har jag inte sett en enda människa. Det indikerar att civilisationen har gått under i den här världen. Och att vi just nu kan vara döende av radioaktiv strålning. Det är förargligt att jag glömde min Geigermätare hemma idag. Men vem kunde ana att jag skulle bli transporterad till en annan värld? Det verkar som att det trots allt finns människor i den här världen. Men det kanske var de sista som färdades på detta tåg. Tillhör B95 Acne. Det är mycket möjligt att B95 Acne är namnet på det här universumet. Jag lägger tillbaka stenen så att ingen ser att jag har lyft på den. Det var nog inte meningen att vi skulle se det där.
Jag har hittat en barrikad. Kan mycket väl vara en kvarlämning från en revolution som aldrig hände i vår värld, men som hände här. På barrikaden så ser vi en skrift. Det är inget språk som vi känner igen. Som ni ser så går det inte att tyda vad det står. Här har vi någon slags hieroglyfer. Det är små människor som håller en stor människa. Jag ska inte säga människor egentligen, det är ganska fördomsfullt av mig därför att det här kan vara vilken art som helst. Men det är en liten varelse som håller i en stor varelses hand. Vart är de på väg? Är de på väg till portalen som vi har grävt upp i vår värld? Jag har hittat en tunnel! Vi kan konstatera att de som byggde den här tunneln var väldigt små. Vilket ligger i linje med vad vi såg på marken. Hieroglyfen med den lilla varelsen. Okej. Precis vad vi såg på hieroglyfen i marken. Jag tror att det är rituellt. Man går med en liten varelse bredvid en stor varelse. Vi bryter det mönstret, jag och min kameraman. Vilket innebär att vi kan vara i stor fara. Dock så verkar de inte ta notis om oss. Vilket indikerar att de har väldigt dålig syn. Vilket är tur. För den lilla såg fruktansvärt farlig ut. Fruktansvärt farlig ut. Tempel mitt i skogen. Ett tempel byggt av okända varelser. Det enda vi vet om dessa varelser, det är att de kommer i par. En är stor och en är liten. Vi blir varnade av hieroglyferna att inte gå längre. Herregud, det är ju enormt. Vi får de gamla grekerna att blekna i jämförelse. Men vi kan bara föreställa oss att där inne sker saker. Det var bara en alternativ mygga. Spring! Bort till portalen! Bort till portalen! Under där!